Hallå där! Välkommen till veckans uppdatering då utav S&P 500 inför måndagen den 2 december. Veckan som har gått var ju Thanksgiving på torsdag och fredagen var ju en halv börsdag i New York, så att har varit lite handel i veckan, men vi ska ta och kolla på hur det ser ut och hur det utvecklades här under veckan. Där har vi grafen och det vi har är ju den stigande trenden. Och den är ju konstant stigande ända sedan, ja, egentligen 27 oktober. För ett år sedan, alltså 13 månader om vi ska vara mer exakt. Det handlar om den här kraftiga inledningen. Då fram till majtoppen och sen en kortare uppgång till julitoppen. Och den här julitoppen kanske ni kommer ihåg. Den var ju relaterad till coronabotten då i mars 2020. Så det handlar ju om att vi skulle ha en reaktion då när det har gått de här månaderna fram till dit. Och det perfekta för Nasdaq Composite var ju att den 11 juli som de toppade på. Och en viss differens fick vi då för till och med för S&P 500 och Dow. Men gemensamt hade de ju alla. 5 augusti föll de till och där startade den här resan uppåt som nu har då högre bottnar hela vägen uppåt och högre toppar. Visst, det är tvekan och det finns ingen kraft i de här rörelserna, men trots det så stiger den. Alltså det är en stigande trend och jag har lagt en trendlinje på topparna, om man nu korrigerar den någorlunda. Från majtoppen och julitoppen, och så har vi då en trendlinje på topparna här och den indikerar ju då någonstans upp mot 6,2. Det beror ju självklart på hur lång tid det tar innan den testas, men någonstans runt 6,2 har vi ett motstånd då här uppe och det bör den index hinna med innan mitten av december. Fredag den 13 är ju Lucia i december och dessutom så är det 26 månader relaterat till den här lågpunkten nere i vänstra hörnet då 13 oktober. Och som ni vet så brukar jag ju jobba då med 13, 26, 39 och så vidare, 52 också då. Månader från en lågpunkt eller topp också för den delen. Historiskt sett och då en utstickande topp eller botten. Och i det här fallet så är det ju verkligen en utstickande lågpunkt vi fick då i oktober 22 blir det ju då. Januari-toppen då i början på året och så hela den här rörelsen neråt. Så att ur den synvinkeln så är ju den här lågpunkten väldigt viktig. Och 26 månader senare, ja, det som jag sa, fredag den 13 december. Och som jag också brukar säga så är jag beredd på en reaktion 6 dagar innan. 0,2 månader är ju 6 dagar, så det innebär ju 7. Det är nu kommande fredag och så veckan då in mot den 13. Och det betyder ju inte att det ska krascha eller någonting, utan det betyder en reaktion. Och den reaktionen kan ju bli ungefär som vi har sett efter vägen här. Men det viktigaste är ju då att kommer reaktionen efter att den här linjen har testats, ja, då är det tillbaka en bit ner i kurvan. Så att när jag pratar om datumerna här så är det ingen dramatik i det hela. Mer än i det här fallet när det är 26 månader, det blir jag lite mera vaksam på reaktionerna. Men vi måste ju ha säljsignaler ändå. Och det viktigaste i det här sammanhanget är ju att kapitalet flödar in till dollarn, eller har gjort ska jag säga. Den dollarn tar ju nu en paus, den går ju inte spikrakt upp i himlen utan har varit en kraftig uppgång sedan 27 september.
och upp här nu till den, vad det nu blev, 22 eller någonting sånt. 22 var väl, och så fred, just det, var en fredag, och sen 25 var måndag, så där kom topparna in. Och det är som med det mesta, guld och silver och så vidare, de toppar ju kring den 25 också. Och många aktier följer till en vad blir det, fredagen den 22, torsdagen den 21, fredagen den 22. Och vi kommer ihåg, vi tittar ju på Hexatronic som då föll till den 21. Bara som ett exempel, och så har vi en massa andra aktier. Så att fastighetsaktierna framför allt, de var ju klockren på sin treårsdag då, från all time high och sedan då ner 22 november 2021, och sen så treårsdagen senare så hade de en lågpunkt, alltså indexet. Och sen är det som alltid, det är olika rörelser för enskilda aktier, men gemensamt hade de den här reaktionsdagen. Så att det är det jag tycker är så fascinerat med de här reaktionsdagarna emellanåt, som jag nämnde just då, fredagen den 22 och måndagen den 25 november, där sammanstrålade. Och likadant här i för dryga 2 år sedan då, i månadsskiftet september-oktober och in mot den 13 oktober 2022, där hade vi, jag ska inte säga allt för det att ta i, men guld, silver bottnade, dollarn var uppe i topp och så vidare, och börserna var på lågpunkter. Så att det, till och från så får vi de där punkterna som det mesta sammanstrålar. Och sammanstrålar betyder ju inte att allt bottnar samtidigt, utan en del toppar ju då förstås. Ungefär som nu när guldet gick i topp här och aktierna fick lågpunkt. Utan det är ju därför jag kallar för reaktionspunkter, just för att det beror på vad vi tittar på. Vilken riktning de tar, de byter riktning, det är väl kanske rätta ordet i så fall. Ja, lite mycket runt det, men 29 november, fredagen, där fick vi all time high för S&P 500, 6044. Vad är det nya rekordet då innan börsen stängde efter en halv dag? Tittar vi sen då på stokastik på dagsbasis, ja, positivt, indikerar på fortsatt uppgång. Och på veckobasis ser vi en divergens här, men det viktigaste är, som jag alltid säger, så länge båda kurvorna är över värdet 80 så är jag inte speciellt orolig. Även om man kan indikera på svaghet och det ena med det andra. Men båda värdena under 80, då, ungefär som här i somras, då är det en rekyl av lite större dignitet. Och större dignitet är väl 10% eller mer. Månadsbasis, stokastik, ja. Det säger ju ingenting annat än det jag sagt tidigare. Ligger över 80 värden, 80-linjen här under hela året. Så det här är ju positivt stigande trend. Och visst, S&P 500 kommer ta en paus. Och det betyder inte annat än paus. Sen om pausen blir både 10, 15 eller 20%, har jag inte ens räknat på, utan en paus. Och en uppladdning inför en ny uppgång här på sikt. Så att den marknad som ser mest positiv ut, om man nu tittar 1 och 2 år framåt i tiden, så är det ju just New York-börsen rent generellt. Med tanke på att kapitalet flödar in från Asien, men framförallt från Europa. Generellt, så att, och det ser vi ju valutamässigt. Dollarn stiger mot både kronan och euron, och tillfället tar det en paus och sen sätter det igång igen där. Så att, så den som är utanför USA har ju en väldig fördel med stigande aktiekurser i USA och en stigande dollarkurs. Det blir ju dubbel effekt det, om vi ser det långsiktigt. Men ändå, det gäller ju alltid att vara med i svängarna eller hålla reda på svängarna, för det är onödigt att vara med i en sån här rekyl, till exempel den vi hade i början på 22 då, om vi nu går på tar det som ett exempel. Och sen så har jag ju lovat att jag ska göra en video på kombinerat med Elios vågteorier och presentera det där bokpaketet, för nu har vi då
kommer till rätta med. Så vi kan börja leverera och posta ut dem där i större skala. Efter att ha haft lite flyttningar på gång med kontoret. Så att den videon ska jag väl lägga upp innan veckan, kommande vecka startar här. Då, så ska vi titta lite mer på Eljus vågtyr. Och där kommer jag också, som jag sagt tidigare, att alla som köper teknisk analys 3 med Eljus vågtyr i, kommer jag lägga upp 2 videor under våren. Den ena då med hur man beräknar vågorna eller smakprov eller stimulans till att komma igång. För kravet, det får ni avgöra själva. Om ni vill läsa boken innan, för det är ju trots allt en fördel. Och mitt syfte är att stimulera till att jobba med Eljus vågtyr. Och den andra workshopen kommer ju då att ta upp hur man jobbar med Eljus vågtyr eller framförallt Fibonacci-relationerna som också inkluderar i Eljus vågteori. Hur man använder tiden med dess hjälp. Så det kommer jag också, och det kommer ju då ingå för alla som köper boken eller böckerna. Med det så stänger vi butiken för idag och så återkommer jag med en ny uppdatering om OMX-index också under söndagen. Så med det sagt så tack ska ni ha för visat intresse och så hörs och ses vi då.